Bra. Vi smyger igång så är det möjligt att det kommer ramla in fler personer under tiden här. Jag tänker så här att jag kommer dela upp det här lite så att jag kommer prata ungefär 20-25 minuter och sen så tar vi en liten bensträckare, en liten rast och sen så kör vi 20-25 minuter till lite föreläsningsaktigt från mig. Och en liten ny rast och sen så mer tillfälle att ställa lite frågor helt enkelt kopplat till fotbollspsykologi. Men Daniel Ekvall heter jag då och jobbar med fotbollspsykologi med herrlandslaget. Har gjort det sedan 2016 där tillsammans med Janne Andersson. Och jobbar också med samma frågor i IFK Norrköping, både lite i herrlag, lite grann damlag och i akademin när det rör fotbollspsykologi. Och har ni några frågor så som sagt så kommer det finnas tillfälle i slutet. Men ni får jättegärna skriva frågor i chatten under tiden här. Om jag pratar för fort eller säger något som ni inte riktigt förstår. Så skriv gärna i chatten så har Hampus lovat att hålla koll på den och bryta in med frågor här om det behövs eller ta dem i slutet sen då. Så vi kör igång här första 20 minuterna. Jag tänkte redan då skicka med ett litet tips kan man säga från Ludvig Augustinsson. De här citaten ni noterar kommer från en bok som jag har varit med och skrivit om fotbollspsykologi. Och den boken är skriven egentligen för spelare i er ålder, 14 till 19 år, liksom ungdomsspelare. Och som sagt, många budskap som vi tycker är viktiga har vi bett våra dam- och herr- och damlandslagsspelare att liksom fundera kring. Så ett tips redan nu här, det är ju från Ludde då. För mig är ett viktigt budskap för att utvecklas att göra det som du inte är så bra på, inte gillar att göra eller som känns jobbigt att göra. Jag önskar att jag hade gjort ännu mer av det som ung spelare. Testat att göra saker där man riskerar att misslyckas. Om jag tävlade i en skottövning som ung så valde jag nästan alltid vänster fot för att vinna tävlingen. Jag önskar att jag ibland hade valt att skjuta med höger fot också. Även om jag då kanske hade förlorat skottävlingen den träningen så hade min högerfot över tid blivit ännu bättre. Man får ta några missar då om man vill bli bättre som spelare över tid. Och det är väl liksom kanske det viktigaste budskapet med den här kvällen att ha ett litet mer långsiktigt perspektiv på sin utveckling. Att även om jag just nu är väldigt bra på att gå åt höger med bollen, faktiskt våga träna på att gå åt vänster ibland. Även om jag misslyckas just nu kanske, så är det bra för mig över tid. Eller även om jag just nu kan jogga lite långsamt och göra mig spelbar, för att jag är ganska så bra på fotboll, då kan jag ju ändå träna på att sprinta ut och göra mig spelbar. För om 2 år så kanske jag ska spela med andra eller äldre, och då behöver jag vara ännu snabbare på det här. Så att försöka göra saker där man kanske i stunden det känns lite jobbigt och tufft och svårt, men som över tid är väldigt bra och nyttigt för mig. Men som jag sa här då, första halvlek kommer handla om tema 1 som vi kallar att göra nästa aktion med hög kvalitet. Jag ska förklara vad det betyder och framförallt skicka med ett gäng tips till er då kring det här temat. Andra halvlek efter en liten rast då. Tema 2, att göra lagkamrater bättre. Och tema 3, att skapa sig förutsättningar för en mer lång och hållbar karriär. Det här långsiktiga perspektivet och också försöka må så bra som möjligt. För då spelar jag sannolikt bra fotboll. Och lite övertid sen då, lite mer frågor och funderingar från er förhoppningsvis. Vi börjar med det här med nästa aktion då. Och då kommer det kanske en liten rörig bild. Och några av er kanske har stenkoll på det här redan. Men om ni tänker de där kryssen eller X:en som ni ser mitt i bilden. Så är det egentligen en fotbollsaktion då. Alltså en passning eller ni driver boll eller ni tar ett avslut. Eller ni går in i nickduell eller plockar ner ett inlägg som målvakt. Det är liksom en fotbollsaktion.
Och är det små x eller kryss som ni ser, så är det lite sämre kvalitet i aktionen. Det kanske är en mindre bra passning, eller jag går lite halvdant in i duellen. Medan då ett stort kryss eller x symboliserar en väldigt bra aktion. Det är en väldigt bra passning, ett väldigt bra avslut och så vidare. Så utifrån fotbollspsykologi så handlar det om att jobba med sig själv mentalt, så att jag kan göra så många bra aktioner som möjligt under en match. Så att även om jag skulle råka missa en passning som hör till spelet fotboll, för det gör alla, hur kan jag göra min nästa passning så bra som möjligt? Eller att jag vågar göra mig spelbar direkt igen fast jag har tappat boll. Eller att jag fortsätter löpa i djupled fast jag inte har fått bollen nu på 3 försök. Så måste jag ju fortsätta göra bra aktioner. Så fotbollspsykologi, liksom utifrån, om man ska förenkla det, så handlar det om, trots allt det här som står i rött runt omkring, så händer det ju massor med saker. Vi kanske släpper in mål, eller det är dåligt väder, eller det är någon speciell person som tittar på mig idag, någon agent det här, eller någon förälder, eller bollen studsar, eller det är publik. Alltså det händer ju massor med saker där risken finns att min nästa aktion kanske blir lite sämre. Men att kunna då liksom, trots att de här sakerna händer, hur kan jag ha fokus på min nästa passning, min nästa löpning och så vidare. För zoomar man ut över en hel match, så är det säkert så att om de i ert lag har gjort väldigt många bra aktioner, så kommer ju chansen att vinna matchen öka ganska rejält också. Så vi ska prata lite mer om det här med hur kan jag då försöka träna på att bli bättre på att göra nästa aktion, oavsett vad som händer. Kosovare Aslani, i min karriär har det varit avgörande för mig att agera med mod. Det hör till spelet att misslyckas, men det som är avgörande är vad du gör efteråt. För mig har det handlat om att gå emot mina egna tankar när jag har känt tvivel. Bara ge mig bollen. Jag vill vara involverad. Jag vill avgöra. För jag vet att ju mer jag vill ha bollen, desto större chans är att jag lyckas. Jag vill inte vara en skugga på planen som gömmer mig på grund av rädsla för att misslyckas. Jag vill hjälpa mitt lag. Och det här handlar ju såklart om nästa aktion. Att våga på resans gång göra lite misstag. Ni har säkert bra koll på det här redan. Men när jag har jobbat i IFK Norrköping nu i många år, så har ju vi lyckats ha lite skytteliga vinnare ibland. Kujovic när han var här, och Totte Nyman förra året. Och det visar sig ju att de har ju också missat flest avslut. Så de spelare som liksom vinner skytteligan har också missat flest. För att de fortsätter våga avsluta. Jag tror det var så att Kevin De Bruyne vann assistligan förra året i Premier League. Och han hade också flest missade passningar på sista tredjedelen. För att han liksom vågade slå instick och sådär. Och det är ganska viktigt att komma ihåg det när man är ung spelare. Eller inte bara ung spelare, alla spelare. Att det hör till liksom att göra lite missar, men att fortsätta göra. Så att man inte tror att de här YouTube-klippen på Ronaldo och Messi, när de bara lyckas, är liksom sanningen. För så ser det inte ut riktigt. De missar också liksom i spelets gång. Så det är ju ett perspektiv. Ett annat perspektiv är det här med tankar och känslor kopplat till nästa aktion. Sebastian Larsson här. Det jag har lärt mig mest i karriären är att vänja mig vid obehagliga känslor inför viktiga matcher. När jag var yngre så gjorde jag allt för att bli av med det. Jag gick och funderade på om det bara var jag som kände så här. Jag accepterar nu att det här är ett sätt för min kropp att vara redo för match. Jag värderar det inte som varken bra eller dåligt. Utan obehaget i magen är bara ett sätt för min kropp att säga att det är något stort på gång. Och det är också en, liksom en viktig del. För jag vet, när man är ung spelare så kanske man, såklart, man är liksom nervös och man känner saker. Och så tänker man att usch, hur ska det här gå liksom. Men även våra dam- och herrlandslagsspelare har ju sådana tankar och känslor. Så att istället för att, som i förr i tiden pratar man kanske mycket om att få bort det där. Men snarare då kanske träna på att det hör till att vara människa lite. Att tänka lite negativt ibland, att oroa sig lite. Men hur kan jag ändå ta bollen framåt om det finns en yta? Eller våga ta avslut, eller vilja ha boll igen till exempel. Så ett viktigt medskick här, det är ju att
det här är också saker att träna på. Precis som man kan bli bättre på att driva boll eller bli starkare i gymmet eller få bättre kondition eller skjuta bättre, så kan man ju träna upp det här med psykologiska färdigheter som vi kallar det också. Man kan bli bättre på att exempelvis göra saker som utmanar en lite grann. Det är någonting jag kan träna på. Jag kan träna på att göra det som är viktigt tillsammans med olika typer av tankar och känslor. Jag kan träna upp min uppmärksamhet kring att vara mer i nuet på det som är viktigt i matchen till exempel. Så att precis som ni tänker kanske fys och teknik, så är det viktigt att ni tänker att även det här kan ni bli bättre på. Om ni gör saker i träning och match och liksom reflekterar. Så. För de av er som har boken så finns det ju, tillhör det en webbplats också där man kan logga in. Och där finns det massor med goda exempel, filmklipp på våra landslagsspelare. När de gör nästa aktion på olika sätt. Det kan handla om att man efter ett eget misstag till exempel direkt tar tillbaka bollen som klippet på Ola Toivonen här. Eller det kan vara Micke Lustig som liksom när lagkamrater tappar boll. Att jag liksom är snabbt liksom på och agerar direkt. Eller Stina Blackstenius som flera gånger gör sig spelbar i djupled utan att få bollen riktigt. Men till sist så får de bollen och gör mål. Så det är liksom olika typer av det här med temat nästa aktion. Det kan ju vara så att jag kommer fri i minut 7 och sen kommer jag fri i minut 43. Liksom. Det är också en typ av nästa aktion, fast det är liksom en längre tid emellan. Så handlar det om att mentalt kunna hantera det och göra det så bra som möjligt. Jag var inne på det här nyss. Att förr i tiden så kanske man pratade mer om det som står i rött här, att jag behöver komma in i någon zon där det känns, allting känns bra och då spelar jag bra fotboll. Nu för tiden så pratar man mer om det här gröna, alltså hur kan jag göra det som är viktigt i min roll på planen eller viktigt för laget, eller hur kan jag försöka agera som när jag spelar som allra bäst fotboll. Även om det inte riktigt känns rätt just nu. För tyvärr är det lite så att vara elitfotbollsspelare och människa, att ibland kommer man vakna och det känns inte riktigt helt rätt. Men jag lovar er att ni kan spela ganska så bra fotboll ändå om man testar det. Det där är en gammal bild på Zidane som ni kanske inte ens känner igen, det vet jag inte. Men han lägger en straff i EM där han till och med kräks av ångest innan han lägger den där straffen och lyckas göra det. Så att återigen, det är normalt liksom att ha lite tankar och känslor och alla människor har det. Och istället för att lägga massor med tid på att trycka bort det, hur kan jag få, liksom bli kompis med det egentligen? Så några tips då till er för att träna på det här och utveckla det. Ett ganska så enkelt tips, det är ju att man helt enkelt bestämmer någon så här konkreta aktioner som jag ska ha lite extra fokus på under en träning och match och försöka göra dem. Det kan ju vara så att jag utifrån ett utvecklingsperspektiv så att jag kan välja aktioner som utmanar mig lite grann. Om jag till exempel känner att jag brukar inte riktigt gå fullt in i dueller för jag är lite rädd för att skada mig. Då kan jag försöka fokusera på, ja, men den här träningen ska jag gå in lite extra mycket i dueller. Eller om jag känner mig lite otrygg i spelet felvänd så kanske jag inte brukar söka upp de situationerna. Men att försöka göra tvärtom då. Att göra det som känns lite jobbigt i stunden för att bli bra på det över tid. Eller jag kanske brukar lägga över bollen på höger fot i spelvändningar för då lyckas jag oftare. Men den här träningen ska jag försöka med vänster fot när det är rätt att göra det. Så att bestämma konkreta aktioner som jag ska liksom fokusera på och försöka göra dem. Och sen utvärdera lite efteråt hur det gick. Det kan vara både utifrån utveckling. Men också som Kristoffer Olsson säger här uppe att
att ha fokus på nästa aktion underlättar mycket för mig. Det gör att jag känner mig trygg och jag har mer kontroll på mina egna aktioner. Vilket innebär kopplat mer till match då. Då kan det ju vara så att om ni som sitter och lyssnar nu, ni vet att när jag spelar som bäst fotboll, då brukar jag till exempel ta bollen framåt. Jag brukar styra mina lagkamrater muntligt väldigt mycket. Och jag brukar alltid göra mig spelbar till exempel. Om ni vet att när ni upplever att ni har bra självförtroende så brukar ni göra de aktionerna. Då kan man ju försöka bestämma sig inför nästa match att ja, även om det känns lite jobbigt eller om jag tappar boll, då ska jag göra mina tre aktioner. Jag ska prata mycket, jag ska göra mig spelbar till exempel. Så att helt enkelt bestämma något så här konkret som man ska fokusera på och försöka göra så bra som möjligt. Så, både utifrån kanske en matchsituation, men också utifrån träning där jag vill bli bättre på någonting som jag just nu kanske inte är så bra på. Jag tänkte bara visa då i Norrköping, om vi tittar på den här vänstra kolumnen nu. Det är väldigt mycket ord och rutor här, men den vänstra kolumnen där det står nästa aktion. Det är ju exempel på saker som vi försöker att våra spelare ska träna på i Norrköping här. Att så fort jag tappar bollen så ska jag ta tillbaka den direkt liksom. Eller jag ska göra mig spelbar direkt när vårt lag har vunnit bollen. Så jag inte står och tittar bara och vad händer nu, utan jag vill vara aktiv och vara delaktig så. Att jag utmanar och vågar driva bollen framåt även om jag skulle tappa den. Att jag gör aktioner som är viktiga tillsammans med olika typer av tankar och känslor. Och att fortsätta göra aktioner enligt vårt arbetssätt då, eller hur vi nu ska spela fotboll, även i motgång. Även om vi ligger under med 0-1 eller 0-2 eller det händer saker. Så när jag sa här att man kan välja aktioner och beteenden, så kan ju det här också som ni ser i vänstra kolumnen vara exempel som man kan plocka av. Så. Nästa träning ska jag verkligen tänka mig på att göra spelbar direkt när mitt lag vinner bollen. Eller jag ska verkligen våga driva bollen framåt när det finns en yta och det är rätt att göra det till exempel. Och andra tipset här, jag har redan varit inne på det, men att göra sitt bästa oavsett tankar och känslor. När vi har pratat med landslagsspelarna här i dam- och herrlandslaget och frågat ungefär de här frågorna ni ser här. Alltså, har ni exempel på när det har känts bra inför match och det har gått bra? När det kanske har känts lite dåligt inför match och det har gått dåligt? Eller när det har känts bra inför match och det har gått dåligt? Och när det känns dåligt inför match och det har gått bra? Så har ju de oftast exempel på alla de fyra. Vilket innebär återigen då att det kommer finnas tillfällen där det kanske inte känns helt rätt. Men matchen kanske blir kanonbra. Som Andreas Granqvist i Italien matchen borta i Italien i playoff inför VM. När han liksom knappt kunde spela kort på dagen för han liksom kände liksom lite ångest inför den matchen. Det var absolut ingen så här optimal känsla före matchen. Men han gjorde kanske sin bästa landskamp. Så självklart ska ju ni, liksom alla som lyssnar, ni ska liksom vara optimistiska och hoppfulla och vara positiva och förbereda sig väl. Men för att ha en bra lägstanivå som spelare, att höja den, så är det ju viktigt att kunna försöka spela bra fotboll oavsett tankar och känslor inför. Även om någon gång är jag förväntansfull och positiv eller glad eller nervös eller ångest. Alltså, det kan vara massor med olika tankar och känslor. Men att man försöker då gå ut och göra sitt bästa. Och sen får man se liksom efter då, men hur gick den här matchen nu då? Ja, men det gick faktiskt ganska bra. Fast det kändes lite fel innan till exempel. Och ett tips till då. Som vi också har tangerat lite innan. Men Fridolina Rolfö här. Man drar lärdom av de misstag man gör. För mig är det viktigt att testa nya saker. Nu på senare år när jag misslyckas med aktioner kan jag ibland tänka, vad bra att jag testar den där vändningen. För nästa gång kommer det bara krävas den där lilla detaljen för att lyckas. Så att våga liksom göra misstag återigen för att utvecklas på lång sikt. Och liksom oavsett hur bra jag är just nu. Jag sa det inledningsvis att jag kanske lyckas just nu med vissa aktioner. För jag är väldigt bra på dem.
Och då är det klart att om jag kommer med i distriktslag och landslag och får beröm för att jag lyckas, då kan det vara lite svårt kanske att utmana mig att göra andra aktioner som jag kanske inte lyckas med. Men det är ganska viktigt att ni ändå försöker tänka på det och försöker göra det. Vi har haft spelare i IFK Norrköpings A-lag som kanske har saknat vissa färdigheter för att man liksom har fastnat i några som man är väldigt bra på. Och det är klart att man ska ha spetskvaliteter liksom som man är jättebra på och träna på dem också. Helt visst är det så. Men att kanske ha flera verktyg i verktygslådan över tid när man kommer upp i nästa nivå i fotbollen och sådär. Så att helt enkelt att våga göra lite misstag för att bli bra på lång sikt är viktigt. Den här kanske är lite svår bild, men om ni tittar i den blå rutan till höger där, så kan det för vissa spelare ibland vara lite svårt det här med att slänga sig ut. Och, ja, men man kanske är lite nervös och man vill verkligen inte göra fel och sådär. Och då kan det vara bra att försöka göra en liten plan för ett litet steg i taget. Istället för att slänga sig ut i match direkt och göra någonting, så kanske jag kan börja i en liten övning på träningen. Om jag känner mig lite otrygg med min vänsterfot för att jag är högerfotad, då kanske jag kan börja med liksom vänsterfot i en kort passningsövning bara med min lagkamrat när vi har en liten passningsövning. Eller att jag använder den lite mer i kvadraten eller sådär. Så att känner man att ja, men det här känns lite jobbigt, då kan man ju fundera på vad skulle ett första litet steg vara i den riktningen så, och börja göra det istället. Eller om man, som ni ser i den andra där, om man har varit skadad till exempel, så att man tar det stegvis tillbaka i små steg, kan vara klokt. Strax lite rast, bara någon bild till här. Men att det står fokusera på att göra, inte att göra rätt. Det låter lite konstigt, men många spelare som jag har jobbat med, de ser kanske bara de här två rutorna som ni ser nu här. Att antingen gör jag fel och då är det dåligt och misslyckande och vi förlorar. Eller så gör jag rätt liksom, och då är jag bäst och lyckas och vinner. Men alla spelare behöver ju träna på att se det här mellansteget. Att jag faktiskt gör rätt aktioner. Och ibland kommer det bli bra och ibland mindre bra. Och det blir lite som det blir, men jag gör mitt bästa. För problemet kan vara lite med spelare jag har jobbat med. Att om man bara tänker att jag måste vara i ruta 3. Jag måste lyckas med alla passningar. Jag måste alltid vinna dueller och sådär. Då blir det väldigt lätt att man blir lite passiv och undvikande istället. Men om jag kan se den här ruta 2 där jag faktiskt gör aktion. Jag går in i dueller. Jag vågar passa bollen framåt. Då kommer vi också missa ibland. Men man ger sig chansen till att lyckas fler gånger. Så att inte fastna kanske i det här svartvit tänkande. Att antingen är jag dålig eller bra. Utan det kan faktiskt finnas ett steg mitt emellan där. Där jag faktiskt gör saker också. Hoppas ni hänger med på den. Annars får vi förtydliga den senare. Bra, sista bilden innan vi tar en liten rast. Det är lite forcerat och det är svårt att sitta och lyssna kanske. Men jag hoppas ni får några praktiska tips med det. Värderad riktning kanske är lite flummigt uttryck. Men om ni tittar på det här som står i mitten där. Hur vill du uppfattas som spelare? Att man funderar lite kring den typen av frågor. Vad ska känneteckna mig på planen? Vilken typ av spelare vill jag vara? Hur vill jag uppfattas och sådär? För de flesta spelare som jag pratar med, de brukar ju landa ändå i att man kanske vill, ja men jag vill vara en ledare på planen, eller jag vill vara en modig spelare, eller jag vill göra, vara betydande för laget. Och om man funderar på den typen av frågor och till exempel landar i att jag vill vara en modig spelare, Då kan man ju försöka träna på att inte bli så arg och besviken på sig själv. Om jag nu har agerat modigt så finns det ju en risk att jag kanske missar lite mer då. För att jag vill vara den här modiga spelaren.
Men eftersom det är en sån spelare jag vill vara, så måste jag kanske vara lite snäll mot mig själv när det händer att jag missar lite då. För att då går jag ändå i rätt riktning, och över tid kommer det vara nyttigt och bra för mig. Så att det här med att fundera lite kring hur man vill uppfattas som spelare, det är också en liten hjälp kring det här med nästa aktion. Om jag till exempel spelar forward och missar något avslut till exempel, men att jag vill vara en kreativ spelare, då kan jag påminna mig om det igen. Men just det, jag vill ju vara en kreativ spelare. Då måste jag våga igen här nu sista tredjedelen till exempel på planen. Så att reflektera kring den typen av frågor kan också hjälpa det här med nästa aktion. Bra, det var lite om temat nästa aktion. Att oavsett tankar, känslor, oavsett om jag missar en passning, oavsett om vi släpper in mål, hur kan jag ha fokus på min nästa aktion och göra den så bra som möjligt? Och vi kan liksom repetera lite tipsen och så i slutet också. Bra, min klocka är 18.28 här nu. Jag tänker att vi kommer igång 18.35 sen igen då. 18.35, så ta lite så här jumping jacks och rör lite på er nu. Så kör vi sen igen.
Jag är redo här Daniel i chatten. Än så länge har det inte smattrat till, men när som så gissar jag att det smäller till där och då har jag koll. Ja, men det är bra. Jag såg i mejlet ni fick inför det här med att kanske ha lite anteckningsblock redo och sådär. Så att jag, om det går lite fort och lite många bilder, jag hoppas ni antecknar och sen får ni säga liksom så här, kan du visa den bilden igen och kan du förklara det? Så jag pratar på lite först nu, men sen så har ni tillfälle att gå tillbaka och ställa frågor och komma med funderingar och om jag ska förklara något igen och sådär. Eller som sagt, skriva i chatten sådär direkt när ni kommer på någonting. Men som sagt, tema 1 handlade kanske mer om er själva och eran utveckling som spelare i att bli bättre på att göra nästa aktion på olika sätt. Tema 2 här då handlar ju om att eftersom fotboll är en lagsport, hur kan jag träna upp färdigheter som gör andra bättre i mitt lag att hjälpa mina lagkamrater? Och det kan ju vara både genom det man kanske först tror att med kommunikation och liksom kroppsspråk och sådär. Men det här handlar ju också mycket om fotbollsaktioner, att om en lagkamrat är i en trängd situation, att jag gör mig spelbar och hjälper via mina fotbollsaktioner. Eller att jag kanske tar en löpning på planen som öppnar upp ytor för andra. Det är ju också att göra lagkamrater bättre. Eller om en lagkamrat inte riktigt hinner ta hemjobbet, så kan jag ta det hemjobbet åt min lagkamrat. Så att det är inte bara så här kommunikation och snack och kroppsspråk och så, utan det är också rent vad som händer på planen där man också kan göra varandra bättre. Här är ett citat från Janne Andersson då, att fotboll är en lagsport. Man hjälps åt och utvecklas tillsammans. Då ingår att stötta och hjälpa kompisar. Man sporrar varandra genom att komma väl förberedd och göra sitt bästa. Inte bara för sin egen skull, utan även för andras. För mig finns det ingen motsättning mellan att göra andra bra och att själv utvecklas och bli bättre. Tvärtom. Så det handlar ju också om att skapa en bra träningsmiljö och en bra träningskultur genom att om jag gör mitt bästa och kommer förberedd och så kommer ju det också kanske smitta av sig på lagkamraterna. Och just det här med det här temat, det kanske ni känner till också säkert, men att när man tittar på så här idrottsforskning och så har man ju sett att det hjälper inte att bara ta de bästa individerna och tänka nu blir det här ett bra lag, utan det handlar väldigt mycket om samarbete och kommunikation och liksom relationer och så för att också få ut en bra prestation. Och det är klart att när vi med svenska herrlandslaget möter Frankrike och Kroatien och sådär, då förstår ju vi att på individnivå så är ju har ju de kanske bättre spelare. Men om vi blir bättre på det här med gruppen och laget, så kommer ju vi ändå kanske ha en chans att vinna matcherna. Så det här temat är ju jätteviktigt både för att skapa en bra träningsmiljö, men också för att ett lag ska prestera bra och öka chansen att vinna matcher. Så exempel, och samma här då, som jag sa på förra temat, att ni tänker att det här är också grejer ni kan träna på och bli bättre på. Precis som återigen driva boll eller fys, så är det här också beteenden och färdigheter som man kan lära sig och bli ännu bättre på. Jag kan till exempel bli ännu bättre på att ge information till mina lagkamrater. Kanske om jag ser någonting på planen. Shit, de gör så där nu. Men om vi gör så här så vore det bra kanske. Och sen kan jag liksom säga det till mina lagkamrater. Eller att fortsätta ge beröm även om det skulle gå lite tungt för vårt lag just nu. Vi har släppt in 2 mål. Men att jag fortsätter kanske ha en positiv kommunikation så, och hjälper lagkamrater. Eller som jag sa, att med fotbollsaktioner och beteenden vara en förebild och på så sätt påverka laget och gruppen och så vidare. Så tänk samma här, det här är också grejer som man kan träna på och bli bättre på. Vi frågade så här herrlandslagsspelarna och även några ungdomslandslag och damlandslaget ungefär att
hur vill ni att spelare ska liksom agera mot er för att ni ska göra en bra match? Vilken hjälp behöver ni på planen från lagkamraterna? Och då är det här exempel på vad de svarade. Att även våra yttersta liksom landslagsspelare gillar att få beröm och få positiv feedback. Det är kul att höra när man gör rätt saker enligt liksom matchplan till exempel. Men de svarade också att det är kul när lagkamrater visar vägen med fotbollsaktioner. Om till exempel forwards liksom sprintar in i press så ser ju vi som spelar bakom det och så liksom rycks man med i det. Så att när lagkamrater gör fotbollsaktioner fullt ut så sprider det sig i laget och gruppen också. De vill att man ska coacha dem i försvarsspel till exempel. Att liksom styra och ställa så man får hjälp i försvarsspelet. Men också såklart om jag gör helt fel utifrån vad vi har bestämt att de kan hjälpa mig och säga till och tipsa om andra alternativ. Så. Göra sig spelbara, ta jobbet åt mig om det behövs och fråga mig och vara nyfiken på vad jag behöver för att spela bra, exempelvis hur jag gillar att få bollen. Jag har ju varje landslagssamling gruppträffar så med herrlandslaget när de, i lite mindre grupper. Och då dyker det ju upp sådana saker ibland att man lär känna varandra på ett annat sätt. Så att ja, men jag gillar att få bollen i den här ytan i straffområdet. Eller om jag missar avslut så ni behöver liksom inte peppa mig då. För då kommer jag bara bli arg ett tag. Så att man lär känna varandra via gruppsamtal eller snack i samband med träning och så. Att helt enkelt synka mellan varandra. Men jag tänker att den här listan är ju jätteintressant för er. För när man ser den, då kan man ju tänka på, men liksom, vad kan jag göra det här då för att liksom hjälpa lagkamrater idag? Kan jag bli lite bättre på att ge lite beröm? Är jag lite tyst nu kanske? Eller kan jag bli bättre på att coacha i försvarsspel, så styra lite laget? Så. Eller kan jag bli ännu bättre på att göra mig spelbar kanske när lagkamraterna är i en tuff situation? Så att när man ser den här listan då kan man ju få lite tankar redan nu. Så här tänker jag till nästa träning. Vad kan jag börja göra mer av eller testa? Kristoffer Olsson. Jag vågar mer på planen när jag känner att jag har lagkamrater runt omkring mig som hjälper mig. Dessutom hjälper jag mig själv med att bli mer fokuserad när jag coachar och hjälper andra. Och den är också intressant tycker jag. Att det är klart att om jag känner att vi är ett lag som gör det här tillsammans och jag känner mig trygg i den här gruppen, då kommer jag liksom våga, som Kristoffer säger här, eller Koffe. Men också den andra delen där, att när jag coachar andra så är jag också mer fokuserad i matchen för min egen skull. Och det vet jag många spelare som har sagt till mig, till exempel Andreas Johansson som är i Halmstad nu, som spelar i Norrköping. Han får ju jättemycket beröm för att han styr och ställer och pratar och så. Men han säger, det ju, hjälper ju mig också. Alltså om han skulle missa en passning. Men sen har han fullt upp att styra mittfältarna framför honom. Då kan ju inte han springa och tänka på något misstag. Så att det här med att till exempel coacha och stötta lagkamrater. Det är ju ett sätt att själv också vara fokuserad på matchen. Och sin nästa aktion. Så att det är ju inte bara för att hjälpa laget. Man hjälper ju också sig själv då. Magdalena Eriksson, att fortsätta kommunicera oavsett hur det går är något jag jobbat mycket med under min karriär och något jag tyckte var tufft när jag var yngre. Men det är otroligt viktigt. Om alla går in i sig själva så kan spelare i ett lag börja dra åt olika håll. Så för mig är det otroligt viktigt att man fortsätter kommunicera på samma sätt oavsett hur matchbilden ser ut. Och det här har vi försökt jobba mycket med både damerna och herrarna. Till exempel under en match om det är ett skadeavbrott eller det är ett byte eller sådär. Att man tar det tillfället att stämma av lite kanske med den man spelar närmast eller med flera spelare. Gör vi rätt saker? Följer vi den matchplanen vi hade in i matchen? Eller kan vi göra något annorlunda? Så liksom sätta i system lite också. När kan vi kommunicera under en match? Ja, men det kanske är bra liksom vid byten, skadeavbrott och sådär. Men kanske också i spelet när det är hörna eller fast situation och sådär. Så att passa på att kommunicera med varandra. För att känna att man påverkar och är delaktig. Och
bygger det här samarbetet tillsammans också. Några tips då för att träna på det här temat som jag tänker. Det är ju helt enkelt att nu lite kort när jag har pratat om det här och ni sitter och lyssnar. Vad finns det för lagkamratsbeteende? Det är kanske ett svårt ord där, men som ni såg den här listan med hur landslagsspelarna vill att en lagkamrat ska vara, så stod det ju att man vill liksom man ge beröm och positiv feedback eller coacha eller sådär. Att ni funderar på, ja, men nästa träning, vad ska jag träna lite? Ska det vara helt enkelt det här att ge lite mer beröm? För jag är ganska tyst så. Och kanske också då fundera på, vad är din plan, skrev jag där. Men liksom, hur ska det här gå till? Ska ni börja med att, ja, men jag spelar oftast bakom den här lagkamraten, så att honom eller henne kan jag börja berömma lite mer, eller coacha. Att även här börja med ett litet steg kanske. Kopplat till det här temat. Så att försöka välja något beteende och träna på det. På träning. Så. Sen kan man ju också fundera kring så här. Ni har ju spelat i många lag så. Och om ni tänker något år eller någon säsong när ni hade en bra lagsammanhållning och sådär. Vad kännetecknade det laget liksom? Vad gjorde ni tillsammans? Varför blev det så himla bra samarbete och sammanhållning just den säsongen? Så. Och den bästa lagkamraten du har haft, som du tänker att det här var en väldigt bra lagkamrat. Han eller hon gjorde andra bättre hela tiden på olika sätt. Vad gjorde den personen? För utifrån de erfarenheterna som ni har, så kanske ni också kommer på att, ja, men shit, det här kan jag ju faktiskt lära mig av och själv träna lite på och göra. Lite mer text här då, tips 3. Men utifrån hur ditt lag vill spela fotboll och din utgångsposition så kan man ju rita ner det på ett papper. Och sen utifrån det ni spelar just nu, vilka spelare runt omkring dig har du mest relation med? Om jag spelar wingback så kanske det är en liksom mittback, ytterforward och den vänstra innermittfältaren. Det kanske är 3 spelare som jag har mest relation och samarbete med. Sen har man det med alla såklart, men det kanske finns 2, 3, 4 spelare. Och ert samarbete är väldigt viktigt att det fungerar. Och det märker man ju när man sitter och drar lite strå. Men de här brukar jag, vi brukar ha mycket passningar till varandra. Vi brukar prata mycket sådär. Att hitta de här spelarna som du har väldigt mycket relation med. Och sen så kan man ju då börja fundera på, hur kan vi få till ett ännu bättre samarbete? Både liksom i anfall, hur kan vi hjälpas åt där? Och i försvarsspel, vad kan vi göra i vår rörelse, i vår kommunikation eller vad det nu kan vara för att vi ska spela ännu bättre fotboll tillsammans? Och finns det någonting ni kan göra redan nästa träning eller match? Och sista tipset här, det är ju att helt enkelt kolla på en match. Det är svårt att se matcher live nu då, tyvärr, men kanske på tv. Och kolla om ni ser några lagkamratsbeteenden. Ser ni några spelare som går ihop och pratar om någonting? Eller ser ni att de gör en high five efter blockat skott? Eller ser ni vid ett byte så springer några ut till tränaren och pratar lite taktik ihop i en liten grupp? Alltså vad ser ni för beteenden som har med temat att göra varandra bättre att göra? Och kanske också då skriva ner, när sker de här beteenden? Att hitta lite goda exempel som man kan inspireras av. Så att man ser en match med, hur ska man säga, med de glasögonen på sig. Att man tittar på en match med att göra lagkamrater bättre temat i bakhuvudet. För att lära sig av det också. Så det är några tips på det temat. Sista temat då, lite kort. Kallar vi för en lång och hållbar karriär. Och det handlar mer om att
dels att människan måste må bra för att då kommer fotbollsspelaren spela bättre fotboll. Så att det handlar lite om måendet och även livet utanför fotbollen. Så. Men också inom fotbollen att kanske förutsäga vissa utmaningar. Om jag ska börja träna med ett juniorlag till exempel, då kanske det här kommer hända och bli lite tufft. Det är lite tuffare motstånd eller det är en annan tränare och det är lite nya övningar. Så att hantera lite sådana utmaningar som kan dyka upp under en karriär. Eller jag kanske tyvärr blir lite skadad ett tag. Och då är det viktigt att kunna hantera det mentalt också, en skadeperiod. Så det är olika delar inom det här temat. Och det här är ett ganska bra citat tycker jag från Viktor Claesson. Där han säger att för mig var flytten till Borås nästan tuffare än flytten till Krasnodar. När jag flyttade till Borås var det första gången som jag skulle bo själv, vilket var en stor omställning. Dels för allt praktiskt som ska göras när man bor själv. Men främst för att man blir helt ensam med sin fotboll och sina tankar. När jag flyttade till Krasnodar hade jag min flickvän med och hon har alltid varit ett bra stöd för mig. Med henne kan jag bolla andra saker, prata om annat än fotboll och komma tillbaka med ny energi nästa träning. Och det här är ju jätteviktiga frågor. Till exempel att man flyttar till en ny miljö. Man kanske börjar på ett nio. Eller om man kanske till och med flyttar till en ny stad för att spela fotboll. Och att man innan man gör det tänker igenom lite. Vad kan det bli för utmaningar som dyker upp? Jag kanske utanför fotbollen kanske jag måste börja liksom tvätta kläder själv. Och laga mat och betala räkningar. Och alltså det händer massor med saker som är nyttigt för mig att lära mig. Men som också kan göra att ja, men sammantaget kan det kännas lite jobbigt ett tag. Så att man är lite mentalt förberedd på det. Och som sagt, det kanske är en ny tränare med nya övningar. Det kanske är tuffare motståndare jag möter. Att våga tänka igenom sådana saker. Och ha en liten mental förberedelse för det är viktigt. Som för Viktors fall här, som när han flyttade till Borås. Då var väldigt mycket nytt utanför liksom fotbollen. Medan när han flyttade till Krasnodar hade han lärt sig massor med saker kring livet utanför. Och har ett stöd med i sin flickvän också. Samma när vi pratade med Victor Nilsson Lindelöf. Att flytten till United, att man får förvänta sig att det kan bli tufft. Att det kan ta lite tid att komma in i saker och ting. Både i fotbollen och socialt. Och jag tänker att i det här fallet nu flyttar liksom han till United, men det är ju egentligen ingen skillnad kring själva liksom det psykologiska kring att flytta till ett nio eller byta klubb eller sådär. Det är liksom samma mekanismer, att man får tänka att nu är det lite nytt här och det kan ta lite saker att lära sig, ta lite tid att lära sig saker och ting. Så att reflektera står det där, lite svårt ord kanske, men att liksom fundera över vilka utmaningar kan dyka upp och hur skulle jag kunna hantera det där. Det låter kanske lite konstigt, men det man har sett där, om jag bara kan tänka så här att det finns en risk att det här blir jobbigt när jag flyttar dit, eller det finns en risk att jag kommer bli skadad så jag är borta några månader. Det känns ju konstigt att man kanske ska tänka så, men det man har sett är att om man vågar tänka så, de flesta spelare brukar hantera de perioderna bättre då. För man är lite förberedd och har en liten plan. Och sen så hanterar man det mycket bättre än om jag liksom inte vågar tänka de tankarna så. Och här är också viktigt såklart att planera liksom fotboll ihop med övriga livet. Att få ihop det där pusslet med skola och fotboll och kompisar man vill vara med till exempel. Och att prioritera att göra saker som leder till en mer hållbar karriär. Om jag nu verkligen tycker om att träffa några kompisar. Och så, utan jag försöker få ihop det där pusslet som sagt. Och ganska viktigt med att liksom våga be om hjälp och stöd. Det är många spelare som jag har stött på som känner att man vill liksom bita ihop och klara allt själv och sådär. Men att faktiskt träna på också är någonting man kan träna på. Att ta hjälp av andra. Det kan vara... Och när jag säger så kanske ni tänker att man ska ha någon
kompis att liksom få stöd av och krama om och sådär. Men det kan ju också vara att jag behöver hjälp med att jag vill, det liksom, jag får hjälp av en assisterande tränare att köra någon övning så att jag lär mig den lite bättre. Så. Eller det kan vara att jag behöver hjälp, tips med liksom vart kan jag köpa bra mat. Sådär. Så att det kan vara både fotbollsmässigt, mer praktiskt, men också såklart tankar och känslor att få ett stöd för det. Så några tips på det här temat då. Dels mer fotbollsmässigt då, att ha det här långsiktiga perspektivet med sig i sin karriär. Hedvig Lindahl säger här att det kan vara mycket smart att stå över något idag för att det ska bli bättre i längden. Du kanske missar nästa match eller missar att komma med i laget just nu. Men om du lyckas hålla en bra träningsmiljö längre så kommer du ha bättre möjligheter nästa vecka igen att kunna prestera mycket bättre. På grund av att du minskar risken för att bli sjuk eller skadad. Det man ska veta är att när man pressar sig och stressar så kommer man aldrig att vara 100% av sin egen kapacitet. Och då gör man sig själv inte rättvisa heller. Och det där känner man ju igen mycket när jag själv var ung och spelade och man fick vara med liksom i flera lag och man tackade ja till allting. Men sen så blir man kanske slutkörd för att man har spelat för mycket. Så att våga liksom säga till sina tränare ibland att shit, den här veckan har jag liksom 3 prov och det är träningar och det är match. Kan jag få vila någon träning kanske? Är det okej? Eller att jag har en liten känning någonstans. Det kanske är bra att vila den här helgen för att inte missa för mycket längre fram. Så det är ju exempel på det här med att ta beslut som är bra för en på lång sikt. Och en annan del här med det långsiktiga såklart, det är ju att bli bra i fotboll kan ju ta liksom olika, det finns många olika vägar till att bli bra i fotboll. Vi har massor med exempel i A-laget i Norrköping där det är jättespretigt hur man har hamnat där. Några kanske har varit med i distriktslag och sådär, men några har ju knappt, inte ens gjort någon landskamp och ändå spelar i Allsvenskan nu. Så att ha, det är jättetråkigt att en vuxen sitter och säger så här, men att ha tålamod och liksom göra sitt bästa så där, med träning och match. Så kan man som sagt nå eliten på många olika sätt. Det är också det här med långsiktigt perspektiv. Och som jag sa med att ta hjälp av andra. Caroline Seger var inte rädd att prata om saker. Man måste våga blotta sig själv för att få ut max. Det är svårt att optimera hjälpen annars. Det kan vara jobbigt att göra det, men det är viktigt att göra för att må bra på sikt. Så att på olika sätt ta hjälp av andra, vilket är jättesvårt. Men det är en träningssak det också. Och som det står lite som ni ser i rutan där, att det kan både vara tips och råd och bollplank kanske kopplat till fotbollsspelandet, att ta hjälp av andra. Om man har någon ledare man känner att man vill bolla lite extra med. Eller det kan vara ett mer känslomässigt stöd, att man bara behöver prata av sig och någon som liksom tröstar ibland för att det har varit en tung match eller sådär. Eller mer praktiskt stöd som man behöver hjälp med. Att liksom helt enkelt sträcka ut en hand till andra människor runt omkring en. Så, för att ta hjälp är viktigt för en hållbar karriär. Att göra saker som du mår bra av skrev jag som ett tips här. Vi har lite olika, som jag sa, på webbplatsen till boken finns det massor med övningar som man kan göra och case och uppgifter och så. Ett exempel på det är helt enkelt att försöka skriva ner aktiviteter som jag vet att det här är viktigt för mig för att jag ska må bra och vara motiverad och utvecklas över lång tid. Till exempel kring att sova ordentligt, äta varierat, umgås med familj, vänner. Det kan vara massor med saker. Så. Och när jag har listat de här aktiviteterna som får mig att må bra. Så behöver jag ju också då checka av. Hur mycket har jag gjort de här sakerna senaste veckan? Om umgås med vänner är liksom 10 av 10 viktigt för mig. Men jag har inte gjort det någonting den här veckan. Då kanske jag börjar se över närmsta veckorna. Finns det möjlighet kanske att få in det här att umgås med vänner? För det är viktigt för mig över tid.
Så att skriva ner aktiviteter som får en att må bra. Fundera över hur mycket har jag gjort det här senaste veckan. Och är det väldigt lite av det, hur kan jag få in det närmsta veckorna? För att få lite balans i livet. Så. Jag tror att vi nöjer oss där. Två halvlekar där jag har pratat fort och visat många bilder. Jag hoppas ni har hängt med hyfsat. Så ni kan väl, om vi tar till 19:10 här, så har ni 10 minuter på er att fundera ut lite frågor, funderingar om det jag har sagt eller om Zlatan till exempel. Vi får se vad det blir för frågor. Så kör vi lite frågor om 10 minuter, tänker jag.
Innan frågor bara, jag la upp den här bilden. Jag ska försöka bli bättre på att lägga ut lite tips och så. Bland annat där på fotbollspsykologi på Instagram. Ifall ni vill läsa lite tips och tricks kopplat till fotbollspsykologi. Så ska jag försöka skärpa mig och lägga ut lite grejer där. Jag har börjat lite men ska bli bättre på det tänkte jag. Så vill ni höra mer framöver eller läsa någonting eller se någonting så... Så kan man följa där i så fall. Har vi fått någon fråga? Ja, nu ska vi se Daniel. Nu har det kommit in någon fråga här. Alicia undrar så här. Om man till exempel missar mål under en match. Vad kan man göra för att inte bli för arg och hänga upp sig på just den aktionen? Men då tänker jag lite som jag sa första passet här. Att liksom dels det enklaste man kan säga det är att försöka ha fokus på sin nästa aktion. Alltså vad blir viktigt för mig att göra nu? Är att ställa om på försvarssida eller är att gå in i press? Eller att jobba med nästa aktion liksom rent mentalt. Och sen också kanske då försöka tänka på det här att alla missar liksom. Som jag sa, de här forwardsarna som vinner skytteligan, de har missat jättemycket. Så för att det hör till liksom för att göra mål till slut. Och ett tredje tips skulle väl vara att liksom att alla tänker så att låta de tankarna komma men inte fastna så mycket i dem, att inte liksom att de sätter sig för mycket och att man inte fastnar i sitt eget huvud, utan att det är okej att vara förbannad på sig själv lite, den tanken får komma, men att fokusera utåt på spelet och det jag ska göra så att jag inte fastnar där i huvudet. Så att fokus på nästa aktion, att det hör till att missa för att göra mål. Att liksom hjärnan funkar så att man tänker liksom med att fokusera utåt på att göra. Så skulle jag tänka. Jag hoppas att Alicia tyckte det var ett bra svar. Ska vi säga så Daniel att det är frivilligt den här frågestunden? Ja, det tycker jag. De som vill lämna får jättegärna göra det. Jag är tillgänglig till 19:30 om det är frågor och... Och liksom som sagt om Zlatan eller något så. Men det är helt okej att... Och sen kanske vi kan lösa bilderna på något sätt om man vill ha det. Eller om du har ju spelat in i och för sig så man kan ju se det igen. Men, ja, det kan vi ta sen. Vi löser det i efterhand där. Men då passar jag på det som vi ser om det kommer in några mer frågor här. Och jag har också någon som jag fyller på med här annars. Då tänker jag så här, tills vi får någon mer fråga, att... Du jobbar ju med herrlandslaget och du jobbar med ungdomsspelare i Norrköping. Hur ser det ut där? Är det liksom lite liknande problem eller skiljer det sig väldigt mycket? Nej, men det är nog lite, det blir ju lite skillnad för att herrlandslaget är så väldigt kort tid. Liksom då träffas man på måndagen och sen är det match på lördagen. Så att då handlar det väldigt mycket kanske mer om tema 2 här med gruppen och laget. Att liksom få ihop det för att kunna spela bra fotboll tillsammans på lördag. Så. Medan det i IFK Norrköping handlar mer om utvecklingen över tid så, på längre sikt. Så att arbetssättet blir lite olika liksom jämfört med landslag och i klubben här. Så att det skiljer sig lite på så sätt. Men annars är det ju samma funderingar man brottas med och funderar kring och sådär. Det är ju landslags, liksom spelarna tillhör ju sina klubblag och kanske jobbar på sitt sätt i klubblaget. Och då har ju vi som sagt, då vill inte vi störa det för mycket. Utan då blir det mer fokus när man väl kommer till landslaget. Och då, det här med gruppen och laget är ju ganska så viktigt då. För då kanske man kommer från 25 olika klubbar. Från 25 olika miljöer och sen ska man liksom, om man har sitt arbetssätt i sitt klubblag och några har vunnit 5 matcher och några har förlorat 5, alltså man kommer helt olika in till en samling och då blir det väldigt viktigt att få ihop den gruppen då utifrån det, den taktik som Janne och Peter har. Liksom. Vi fortsätter vidare då. Teddy Rådström uppifrån Torsby i Marcus Bergland, han har en fråga kopplat till Zlatan. Pratar Zlatan mycket känslor? Ja, eller han pratar väl lika mycket som de andra om det liksom, att det hör till. Men det är ju samma som
som jag försökte säga här under passet, så säger ju Zlatan och de andra med att liksom att vara mentalt stark på något sätt, det handlar ju inte om att inte ha några känslor, utan tvärtom kunna göra bra aktioner tillsammans med känslor. Och de här spelarna som har spelat väldigt länge, de har ju fått lära sig det under resans gång. Man har gått ut inför fullsatta liksom arenor och man har spelat stormatcher och så. Så att de här spelarna alla i landslaget har ju också de här känslorna, men kan liksom spela fotboll tillsammans med dem. Så att det är ju inte så att de inte känner någonting. Utan de känner också och tänker. Så. De är människor helt enkelt, oavsett om man inte startar. Ja, absolut. Albin undrar här, har du tips på vad man kan göra för att ladda innan en match? Jag tänker att man behöver hitta sitt sätt där. Kopplat till landslaget så finns det så vissa delar som vi gör gemensamt, men också är det ganska mycket utrymme till att hitta sitt sätt att ladda mentalt in i matchen. Vissa sitter liksom själva med musik eller man gör liksom pre-activation rent fysiskt, och då vill några vill vara lite kanske ihop med någon annan och prata lite, och alltså det ser så jätteolika ut. Jag vet när Daniel Sjölund och Andreas Johansson spelade här i IFK Norrköping, då kunde de liksom i korridoren ut till match gå och prata om dagisplatser och sånt 5 minuter innan match, men sen när domaren blåste så var de tokfokuserade på matchen. Så att jag tänker att man behöver fundera lite själv så där, vilka förberedelser är bra för mig för att göra en bra match. Men sen också som jag sa här under föreläsningen, att om jag vet att när jag spelar bra fotboll då att man liksom bestämmer vissa aktioner, som när jag spelar med bra självförtroende så kanske jag vet att jag vågar ta avslut eller vågar driva eller jag pratar mycket. Och då kan man ju liksom repetera dem i huvudet lite innan man går ut till matchen. Att just det, nu ska jag fokusera på de här sakerna och göra det så bra som möjligt. Så att, så att det är lite generellt tips ändå, att fokusera på aktioner som jag brukar göra när jag spelar bra. Att liksom gå igenom dem lite i huvudet. Men också vara öppen för att hitta sitt sätt att förbereda sig på bästa sätt. Liksom. Kanon, då tar vi William. Han undrar hur länge du har jobbat med landslaget. Jag har jobbat med landslaget sedan hösten 2016, va? Blir det. VM-kvalet. Första matchen var väl Holland på Friends Arena. Marcus Berg, chippa, ribba in. Ganska snyggt mål. Kunde ha slutat 4-1 till Holland i och för sig, så det var lite tur den matchen. Sen 2016 då. Vad blir det? 4-5 år snart. Vilken fantastisk övergång det blir här nu när du pratar om Marcus Berg. För du får en fråga om Marcus Berg här nu. Mm-hmm. Isak, tror han är från Forshaga här i Värmland. Han undrar så här. Marcus Berg hade ju en måltorka och missade ganska mycket. Behövde han jobba lite mer med det psykiska då, eller bara fortsatte han som vanligt? Han fortsatte väl som vanligt. Sen så jobbar ju han själv mycket med och ihop med... även med Janne och Peter och Lea, så för att alla spelare bidrar ju med många saker under en match så. Alltså när det gäller till exempel Marcus Berg så är ju liksom målskytte en grej, sen kanske han bidrar med liksom 7-8 grejer till kring att skapa ytor för andra, uppspelspunkt i speluppbyggnad. Alltså att man behöver ju oavsett roll jag har på planen så finns det ju flera liksom aktioner som jag bidrar med för att laget ska spela bra. Och då får man ju liksom tänka att men nu gjorde jag ju faktiskt bra i 4 staplar men inte i den femte här. Men att liksom jobba och behålla sitt självförtroende med att de andra 4 grejerna gick ju jättebra här. Och då kommer sannolikt den femte också komma till slut. Så. Och det gäller ju alla spelare för jag som forward kan ju göra allt rätt liksom, och ta löpningar in i straffområdet, men bollen kommer inte in den här matchen. Men då kanske jag ändå kan behålla mitt självförtroende genom att utvärdera att jag gjorde ju faktiskt ganska så bra aktioner till exempel. Så att inget särskilt så, men det är klart att med alla spelare kanske man stöttar i perioder på olika sätt. Så.
Vi fick också en fråga här om man kan kolla på presentationen igen, och då säger jag så där att ni som är från Värmlands fotbollsförbund, vi kommer lägga ut på våran YouTube-kanal, så där kan ni kolla. Det kan ju givetvis ni från Södermanland göra också, då får vi lite extra views. Men ni kan också kolla via Södermanland. Semir kommer se till att ni får länk där, så att ni får möjlighet att kolla. Sen har vi ytterligare någon som bara undrar där om man får lämna, och vi kommer inte hålla gissla. Vill man lämna så är det helt okej. Okay. Så det är lugnt. Sen undrar vi här också, William undrar vem som är snabbast i landslaget. Det känns som att det är ditt område. Snabbast? Ja, det var ju en bra fråga. Så du skulle fråga Paul Bålsson egentligen med fys. Ja, jag vet inte vem som är mest explosiv, men när man ser de här löpningarna så Alexander Isak brukar ju komma upp i en ganska bra fart till slut. Alltså, där det är lite längre löp de gör. Utan boll. Emil Forsberg är ju ganska snabb med boll. Jag vet, Kosovo borta sprang han ju så han ramlade över reklamskyltarna där. Så att driva boll väldigt snabbt. Så de två är ju säkert i topp. Jag vet inte med fystesterna riktigt. Det här är ingen fråga som har kommit, men den bara blev spontan för mig nu. Vem är snabbast i ledarteamet? Det måste vara jag, va? Nej. Ja, det är i alla fall inte Janne Andersson. Nej, det är inte det. Nej. Nej, nej. Då tycker jag vi bestämmer att det är du helt enkelt. Ja. Teddy har ytterligare en fråga här då. Jobbar man mycket med det psykiska i landslaget? Samlingar och sånt gissar jag att han tänker på här. Ja, alltså det blir... hur ska jag uttrycka mig? Det blir ju det eftersom vi gör ganska tydlig koppling till spelet fotboll. Liksom att psykologi händer på planen mycket. Dels det här med nästa aktion hänger ju ihop med spelet på plan. Och vi pratar ju också mycket om liksom vilka beteenden vill vi ha på planen för att hjälpa varandra i anfall och försvar. Janne och jag tillsammans, och att spelarna också är involverade i det. Den här frågan kring hur vi kan göra varandra bättre. Det har ju spelarna fått ta fram själva och pratat om på samlingar och så. Så att på ett sätt gör vi väl ganska mycket. Men sen om man ska kalla det psykologi eller om man bara kallar det fotboll. Det är svårt att svara på ibland. För oss går det in i varandra. Liksom, fotboll består väldigt mycket av psykologi på olika sätt. Så ja, svaret är väl ja. Men att vi integrerar mycket i fotboll så. Fotbollssnacket. Det börjar att lugna sig lite i chatten. Jag har en grej som jag tänkte bara slänga ut till dig och se om du kan lösa ett litet case. Så. Jag tänker om man är liksom, man presterar på väldigt hög nivå och gör liksom, har hög nivå på sina aktioner i perioder, men man har också väldigt långa perioder där man känner att man inte får ut sitt max. Vad ska man tänka på då? Finns det något konkret så där? Då skulle jag kanske tänka på, om jag kopplar till föreläsningen här då, så skulle jag ju tänka på dels de här tre rutorna jag visade lite snabbt, att liksom det blir väldigt lätt, min erfarenhet med spelare är att man ofta hamnar i den här rutan längst till höger, att jag måste lyckas med allting, liksom att jag måste lyckas med finter, jag måste vinna närkamper och alla passningar måste gå fram och sådär. Och om de inte gör det en period så blir det lätt att jag kanske blir passiv och undviker och inte ens går in i närkamp och inte ens försöker passa framåt. Och då tycker jag att en sån spelare som du beskriver behöver jobba med det här mellansteget, liksom att just nu så ger du dig ingen chans att lyckas riktigt, för du kanske inte gör de här aktionerna fullt ut så. Utan att försöka vara nöjd med att jag faktiskt av 10 närkamper så gick jag i alla fall in i 8 och jag vann 3 den här matchen. Förra matchen gick jag inte in i någon. Så att jobba med det där mellansteget. Och sen så tänker jag tålamod i det här med värderad riktning, som är ett litet flummigt uttryck. Jag förstår det, men det här med att om jag vill... Alltså hur jag vill uppfattas som spelare och vad som ska känneteckna mig. Om jag blir bra på att tänka på det och drivas av det. Om jag till exempel vill vara en kreativ spelare eller en modig spelare. Då handlar det ju om att jag måste ju faktiskt ha tålamod och fortsätta göra. Även om det inte stämmer riktigt nu, så är det ändå rätt riktning för mig över tid att försöka göra de här aktionerna. Så att
ja, både det med värderad riktning och att vara nöjd med att jag faktiskt gör aktioner även att jag inte alltid lyckas och sådär. Sådana saker tycker jag en sån spelare kan försöka jobba med. Jag tänker det var ju väldigt, det är ju intressant som du säger också där, just det här. Det är lätt att kolla på duktiga spelare som gör mycket mål sådär, men att man också, det finns faktiskt statistik på att man missar väldigt mycket då också. Det går ju lite som handen i handsken med det du säger här nu. Ja, och det har jag faktiskt pratat med några landslagsspelare också och med mina egna barn sådär, som kollar YouTube-klipp, för då har de ju klippt ihop liksom Messis lyckade finter en säsong. Och sen sitter man och tittar på det så tror man att det är så verkligheten är. Men han tappar också väldigt mycket boll. Man missar det eller man tänker inte på det. Så att, sen såklart så ska man ju lära sig vid sina misstag och försöka göra rätt och så. Men att spela fotboll handlar om att liksom göra lite fel ibland. Eller alla passningar kommer inte gå fram. Så. Och då ibland när man ser till exempel YouTube-klipp så får man en bild av att fan, de lyckas ju med allting och jag är värdelös typ. Men det är ni inte. Daniel, det är inga mer frågor i chatten. Så jag tänker att du får runda av om du har några avslutande ord. Kul att så många var med och lyssnade så här på kvällen. Och som sagt, återigen, liksom, tänk inte så här att antingen är man mentalt stark eller inte, utan de här sakerna jag har pratat om ikväll kan man också träna på, både på träning och match. Så det är väl det största medskicket att jobba med de här sakerna också, precis som fys och teknik. Så. Lycka till! Och vi säger tusen tack Daniel för att du tog dig tid och var med. Och jag hälsar även från Södermanland, från Semir, som var iväg på en massa annat här ikväll. Men jag är helt övertygad om att han är jättetacksam också. Vi stannar kvar Daniel i mötet och så ni andra får checka ut och kämpa på fotbollsplan. Ha det bra! Hej, hej. Ja! Hej då!